Då säger jag hjärtligt välkomna till er som är här på plats och till alla er som följer detta på distans, för det var ett ganska stort gäng, och till alla er som troligtvis tittar på den här inspelningen efteråt, för att jag kommer att lägga ut den här också. Och jag vet att det här är något som intresserar många som vi ska prata om idag, för jag har fått många frågor. Jag tror Jakob har fått en hel del frågor också. Så då tänkte vi att vi samlar er innan jul. Nu när saker och ting har blivit hyfsat bestämt här, och så ska vi helt enkelt informera lite om hur utbildningsutbudet för datavetenskapliga institutionen kommer att se ut med start nästa år, och vilka förändringar vi kommer att göra. Det är ju som så, vi gör ju alltid förändringar i utbildningarna, och med jämna mellanrum så gör man lite större revisioner. Ändrar utbildningskartan lite och tittar framåt och försöker liksom titta i spåkulan och se hur kommer saker och ting se ut här framöver i verkligheten, och så försöker vi återspegla det i utbildningsutbudet. Och det är väl det vi har jobbat med nu då det senaste nästan året. Det har tagit ett tag, i alla fall lite mer intensivt sista halvåret, att ta fram det här nya utbildningsutbudet. Och jag kommer att börja med att presentera vilka utbildningar vi kommer att ha som startar hösten 2015, vilka utbildningar som inte kommer att starta hösten 2015. Och sen kommer Jakob att gå vidare och presentera en av de här nya utbildningarna lite mer i detalj. För en ny utbildning blir det, och tanken är att ni ska få lite insikt i vad den utbildningen är tänkt att ta vägen. Och kanske också lite hur kommer det att beröra, det kommer inte beröra er direkt kanske, men ni kommer ju ha en ganska stor möjlighet att ta del av det nya kursutbudet, som kanske välja till någon kurs i er utbildning då från det här nya. Så att det kan ju komma att påverka till viss del. Med start hösten 2015 så är det de här utbildningarna som kommer att ges. Nu då. Det finns en datateknikingenjör också som jag inte tog med här, som går i Växjö. Men i de rena datavetenskapliga utbildningarna så är det de här fyra utbildningarna som vi har. Vi har nätverkssäkerhetsutbildningen som har haft lite gemensamt med IT-tekniker kan man säga. Och nätverksteknikerutbildningen går ju på campus i Växjö. Det är ingen distansutbildning, utan den finns i Växjö, och den kommer att finnas kvar. Det finns också en programvaruteknik utbildning i Växjö som kan man väl säga, om man ska jämföra med Kalmars utbud då, så ligger den väl ganska nära UD och webbprogrammerare kan man säga, men där vi har kanske mer fokus på webben så har man mer fokus på klassisk programvaruutveckling i Växjö. Båda de här två, nätverkssäkerhet och programvaruteknik, är ju treåriga utbildningar. Vi kommer fortsätta att ge webbprogrammerare utbildningen som en tvåårig utbildning med möjlighet att läsa vidare och lägga till ytterligare ett år för en kandidatutbildning. Det är ju en av de populära utbildningarna som finns vid universitetet, och nu ska vi försöka göra. Vi har gjort om den lite till hösten 15 för att liksom möta framtiden lite bättre i planen. Och sen har vi nyheten då. Och det, en av nyheterna är att ni ser att ni saknar både IT-teknikerutbildningen och vi saknar utvecklare av digitala tjänster ifrån den här bilden. Tittar vi på det så har ju utvecklare av digitala tjänster har i princip blivit webbprogrammerare, och webbprogrammerare har blivit utvecklare av digitala tjänster. Så de två utbildningarna har ju sista åren legat väldigt, väldigt nära varandra. Det skiljer ett par profilkurser under årskurs 2. Vi ser inte någon poäng i att köra båda utbildningarna parallellt längre, utan då gör vi som så, då fortsätter vi att satsa på webbprogrammerarspåret, och sen kommer vi att ta delar av utveckla av digitala tjänster och ta in i den här nya utbildningen då, utveckling och drift av mjukvarusystem. IT-tekniker saknas också, och det är väl det Jakob kommer att prata lite om här. Alltså vad kanske händer med den kompetensen framöver, och varför har vi valt att göra om det på det här sättet. Men man kan säga att den här utveckling och drift av mjukvarusystem, om man vill göra lätt för sig, så kan man säga att det är en till viss del sammansmältning av IT-tekniker och utvecklare av digitala tjänster i ett nytt program, som ni ser också är treårigt från början. Det är alltså inte
en tvåårig utbildning längre med möjlighet att läsa vidare ytterligare ett år, utan det blir en treårig utbildning. Den kommer också att, precis som webbprogrammerarutbildningen, att ges på distans. Campus eller distans, man har möjlighet att välja där. Ska vi säga något mer om det? Nej. Det tror jag inte, va? Du ska få micken, Jakob, så ska Jakob få presentera det här nya programmet då. Sådär. UDM då, som jag kommer väl hänvisa till det här den efter, utveckling och drift av mjukvårdssystem. Vi har ju inte tagit det här ur luften helt och hållet för vi tyckte att det passade oss, utan det här har faktiskt varit en process under rätt så många år. Marcus Wilhelmsson som jobbade hos oss innan började titta på någonting som heter DevOps för några år sedan. Är det någon som har talat om DevOps? Någon på distans? Ja, det är någon som skriver, så att det är någon som har känt till vad det är i alla fall. Det är en rörelse kan man säga kring, det uppstår väl egentligen på grund av ett problem som har uppstått. Om man tittar på den här bilden så kanske det känns igen. Jag kan flytta musen så blir det lite irriterande. Traditionellt sett så har vi utvecklare. De tycker om att jobba flexibelt och agilt. Gärna nya funktioner ska in och man ska ligga långt fram. På andra sidan så har vi driftsidan. De tycker om när det är stabilt. Fungerar det så rör vi det inte. Det ska funka hela tiden. Och det här är ju två saker som inte riktigt går ihop. Det hör man ju liksom på det. Flexibilitet och stabilitet är inte riktigt samma sak. Och traditionellt sett då så har ju utvecklingsteamet suttit och utvecklat någon form av programvara, ska jag försöka symbolisera. Och när de är färdiga med den programvaran, då ska ju den köras någonstans. Antingen i molnet eller driftas in-house eller pumpas ut till klienter i företaget eller vad det är. Och där har oftast inte utvecklarna varit med så mycket i den biten. Utan de har lämnat över det till de som tar hand om driften. Och här förstår man ju att det blir ett problem om inte de här samarbetar. Men under rätt lång tid så har inte det fungerat så. Men med nya stora IT-företag så har det också kommit fram en vilja att det här kan inte ta så lång tid. För här förstår man, här uppstår det problem. När de börjar driftsätta den så uppstår det problem och den måste tillbaka till utvecklarna och formas om eller vad det nu är. Så det började som en rörelse. Om man innan kommer till vad rörelsen vill komma fram till så ni som jobbar med på VP-programmet och UD känner säkert till det här med en applikation har en livscykel. Man börjar med en utveckling. Därefter så går det vidare till någon form av kontroll och testning. Se att det fungerar där den ska köras. Och därefter går den vidare till operations eller IT-driften där den ska köras. Och förhoppningsvis sedan så upptäcker man saker som man vill göra förbättra eller förändra. Och sen går den tillbaka till utveckling och sen så cirkulerar den här under tiden som applikationen finns i drift. Och det är då den här rörelsen kom fram till att de ville fixa till. Det är förbättra distributionsfrekvensen, alltså oftare få ut releaser. Det ska liksom inte ta ett år när vi har en redan färdig produkt innan den kommer ut verkligen till användarna. Utan få ner den tiden väldigt mycket. Man vill ju såklart också få ner antalet fel i nya releaser. Man förstår ju att det blir ett problem om man bara kastar över en produkt till de som ska drifta den och sen så ska de försöka få igång det. Och att det ska gå snabbare, kortare tider mellan fixar uppdateringar. Och om det blir problem så vill man snabbare kunna återställa det gamla systemet då. Det här är väl några eller fyra av de stora punkterna som de vill lösa. Och som ni ser i den här bilden, där har vi egentligen samma sak som vi hade i förra. Att vi har ju dev och operations på ena sidan, men här så är de mer sammanflätade i en kedja då. Så om vi tittar på våra program som vi har haft, så har vi haft på utvecklingssidan då, så har vi haft programvara och teknik i Växjö, webbprogrammerare här i Kalmar och utvecklare av digitala tjänster. De har hållit på med utveckling. Och när vi pratar QA eller Quality Assurance, alltså de som handlar om testning och ser att allting fungerar, så har ju både PT, UDM eller UD och VP jobbat med det en del. Det kommer bli ännu mer i VP framöver för att det är någonting som har saknats, men de har jobbat en del med det.
Och sedan på operations-sidan så har vi haft IT-teknikerprogrammet och nätverkssäkerhetsprogrammet. Men de har varit rätt så, ja, UD och VP har jobbat rätt så nära varandra, men man har ju inte direkt försökt sammanföra de här något vidare. Så det vi gör nu då är att vi trycker ihop det här lite och sedan så tar vi bort ITT och UD och gör ett program som är det här gränssnittet, och det är precis vad DevOps handlar om. Att man ska försöka få att utvecklare även känner till en hel del om drift, kunna sätta upp vissa miljöer, kunna välja rätt molntjänst och kunna automatisera processer för när jag har byggt min kod så ska den sedan automatiskt rulla ut i produktion eller testning och sedan vidare till produktion. Så det är egentligen vad det programmet handlar om. Och vi såg det, när Marcus tittade på det här var något som vi tyckte lät väldigt intressant, och man har även sett inom industrin eller ute hos företagen att det här börjar ropas efter. Människor, företagen vill ha den här typen av kompetens. Det är inte en tjänst, man kan inte säga att man är DevOps, utan det är mer ett tänk som man ska ha kring hur man utvecklar och driftar mjukvara. Om man tittar lite på vad programmet ska innehålla då för kurser. Har ni några frågor innan förresten, innan jag går vidare? Så kommer det att se ut så här under första året. Och jag kan lämna över till Johan så kan han prata lite om de första två kurserna. Mm. Jag kommer att svara på er fråga där i chatten också. Vi kan se här hur skiljer sig DevOps från Full Stack Development. Alltså det där går ju lite hand i hand, att det handlar om egentligen att få utvecklare som behärskar inte bara kanske en specifik del, en klient liksom programmerare då, utan det här är en egentligen bredare. Man ska ha en bred koll på hela utvecklingskedjan, alltså från, om vi pratar webbutveckling som jag kan bäst, från klientutvecklingen hela vägen ner till servern, men också driftsättning, testning och hela biten kring det där då. Så att det är väl två lite olika, alltså full stack dev, då tänker jag mer på liksom teknikerna inblandade, kanske, medan DevOps snarare är någon form av tankesätt egentligen. Det är ett tankesätt som börjar etablera sig inom hela organisationen, inte bara för IT-driften och för de som utvecklar, utan högre upp i kedjan som man också sett att detta är någonting som vi kommer tvingas att anamma, för att det tar för lång tid annars. Och då halkar man efter de andra som har anammat det. Och det har kommit ut massa rapporter på det här. De har gjort någon jättestor rapport som heter The State of DevOps som man kan läsa om man vill. De har verkligen, där de har intervjuat flera tusen företag och sett hur det här håller verkligen på att bubbla fullt just nu. I Sverige har det väl inte riktigt kommit igång än, men det är under de här 3,5 åren som det är kvar innan de första kommer ut så kommer det definitivt att ha satt sig även i Sverige, det tror jag. Och då, om vi då tittar lite specifikt på UDM så kan man ju se en ganska stor skillnad gentemot IT-teknikutbildningen då, som den har sett ut idag. Och det, den stora, stora skillnaden där är att det blir mycket, mycket mer fokus på mjukvaruutveckling. Och man kan säga att hela institutionen nu och alla delar av institutionen kommer ha ett ganska stort utvecklingsfokus och fokus på utveckling av programvara. Sen om det är för webben eller om det är för mobila enheter eller om det är för klassisk programvaruutveckling eller inbyggda system, det är en sak. Men vi kommer ha ett ganska stort fokus på utveckling. Och hur kommer vi att lägga upp det? Ni som jag har pratat med vet att jag brinner för webben och för webbutveckling och tror att webbutveckling kommer att leta sig in på områden som inte bara, där de inte bara är idag, utan i ett mycket bredare sammanhang. Och vi kommer till viss del även i den här nya utbildningen UDM att ha inslag av webb och webbutveckling. Jag tror att alla utvecklare till exempel måste ha ett hum om HTML, CSS och kunna liksom skriva enklare gränssnittskod. Och jag tror också att det är viktigt att alla utvecklare på sikt har hyfsat koll på JavaScript oavsett vad man utvecklar för. Därför så inleder vi båda utbildningarna då. Det här kan ni se som, det här också hur VP kommer inleda det nya då, att vi kommer att läsa en
grundläggande programmeringskurs där vi introducerar programmering helt enkelt. Och den kommer att introduceras i JavaScript från och med hösten 15. Och här kommer Mats Lock då, som ni alla har haft i C Sharp. Han kommer tillsammans med mig att köra den kursen som det ser ut. Sen kommer vi också parallellt med den att ha en kurs som kommer att heta Webbteknik 1, som är ganska klassisk webbdesign, som inte vi längre kommer att köra på institutionen, utan vi flyttar ut den till medieteknikinstitutionen istället eller köper in den därifrån. Sen fortsätter vi på UDM, så läser man klientbaserad webbprogrammering tillsammans också med webbprogrammerarna. Och klientbaserad webbprogrammering, det handlar helt enkelt om webbutveckling för webbläsaren eller webbklienten då. Inte nödvändigtvis bara JavaScript, utan vi kommer att ta in lite andra tekniker där också, men det blir ett väldigt stort fokus i den kursen på webbklienten. Man fortsätter att läsa en kurs i programvaruteknik. Programvaruteknik för så vilka verktyg och processer har vi som stödjer programvaruutveckling. Ni som har läst iterativ mjukvaruutveckling, man kan säga att det är en lite annan version av den kursen, men i stora drag så går det in där. Den här programvaruteknik är en kurs som alla kommer att läsa på hela institutionen, oavsett om man läser nätverkssäkerhet, programvaruteknik, webbprogrammerare eller utveckling och drift av mjukvarusystem, så har man läst den där programvaruteknikskursen. De som läser det här programmet UDM, de kommer också ha en ganska så stor del Java i utbildningen. Jag vet inte om du vill säga någonting mer om det och de kurserna som är kvar där. Ja, precis. Och här ser vi då, det här började skilja sig lite då ifrån webbprogrammeringsprogrammet. Och de kommer lära sig objektsorientering och objektorienterad programmering med hjälp av Java, istället för som i WP kommer man göra det med C Sharp som de har gjort sedan innan. Och då är det två kurser egentligen som de läser direkt efter varandra. Den första är ju med problemlösning med programmering, och sedan kommer man in en djupare i Java och deras härliga värld. Sen så läser då den första systemadministrationskursen, och här ser vi en rätt stor skillnad från IT-teknikprogrammet, där vi har delat upp kurserna väldigt mycket, att vi har haft nätverksteknik 1 och 2, vi har haft Windows-administration och Linux-administration. Här slår vi ihop alltihopa istället och läser som lite större blockkurser. Och det är för att man ska få ihop helheten av, inte bara läsa nätverk i sig, utan man ser hela kedjan istället. Och man kommer inte gå in lika djupt som ni har gjort i nätverksteknikkurserna. Tanken är inte att de ska behöva veta hur man konfigurerar upp en Cisco-router och så vidare. Man ska veta hur routing fungerar och switching och nätverksflöde och såklart. Men man behöver kanske inte sätta upp det, utan det har man fortfarande IT-driften som tar hand om den biten. Och sedan har de individuellt mjukvaruutvecklingsprojekt, och det läser de ju tillsammans med webbprogrammeringsprogrammet också. Och det är här man första gången får verkligen göra någonting eget med de kunskaperna man har förvärvat sedan tidigare då. Och jag kan tänka mig VP så kommer det förmodligen bli någon webbprodukt som de gör, medans för UDM så kan det nästan vara lite vad som helst, i och med att de har läst Java istället för C Sharp. Om man går vidare till det andra året då, så fortsätter man direkt när man slutar med systemadministration 1, så går man vidare till systemadministration 2. Och sedan så tror jag att Johan kan... Vad sa du? Nej, men jag tror att du kan gå vidare och prata lite om de andra kurserna, för de handlar mer om... Nej, det tror jag inte. Här är också en ganska gemensam grund då, tillsammans med webbprogrammerarprogrammet. I det att samtliga, både webbprogrammerare och UDM, kommer att läsa databasteknik i årskurs 2. Det blir en liten förändring då, för webbarna har tidigare läst den i årskurs 1. Men vi tror att det kan vara ganska nyttigt att ha en databasteknikkurs som följer på den här objektorienterade analys och design, som handlar om att designa programvaran ur ett större fågelperspektiv, titta på olika patterns som finns inom programvaruutveckling, men även modellering och UML, alltså att kunna modellera upp verkligheten och översätta det till programvara.
När man har de där verktygen så kan man sedan lägga databasteknik och modellering ovanpå det med hjälp av UML. Då, så att man kommer komma lite längre i den här databasteknikkursen än den som tidigare har funnits. Vi kommer också fokusera inte bara på relationsdatabaser som vi har gjort tidigare, utan också titta på dokumentdatabaser till exempel och eventuellt andra typer av databaser. Så det blir en lite bredare kurs. Mjukvarutestning är en kurs som idag går i årskurs 3 för utveckling av digitala tjänster och webbprogrammerare, och eventuellt de IT-tekniker som vill kanske kan välja till den. Jag vet inte hur det ser ut. Jag tror inte den ingår som default i alla fall. Nej, kanske inte man har krav. Men här blir ju egentligen en kurs som är ganska viktig för den här spåret då, alltså en ren testkurs. Att titta på testning, inte bara enhetstester av programvara utan tester ur ett bredare perspektiv. Så den kommer att flytta ner från årskurs 3 till årskurs 2 faktiskt. Vi har en kurs som heter webben som applikationsplattform. För er som läser VPU, eller VP, ni läser ju webbteknik 2 nu. Man kan se att det är en vidareutveckling av den kursen, mer för att titta på sådana frågor som vi har diskuterat i den kursen, etiska frågeställningar till exempel, kring det här med liksom, okej, vi kan göra saker, vad bör vi göra? Man kommer att titta på webben, som det står i namnet, webben som applikationsplattform. Alltså hur kan vi nyttja webben för att drifta applikationer? Man kommer att titta ganska mycket på API:er i den kursen. Att låta liksom, hämta data från olika ställen, sammanställa den här datan för att göra någonting nytt. Vi kommer att ha en kurs som ett programvaruteknik design som jag inte har riktigt bra koll på. Men jag tror att man kan se det som en liten fortsättning på objektorienterad analys och design. Där fokus också är att liksom designa programvara. Så det blir en ren, alltså, det blir ganska mycket programmering som ni märker rakt igenom den här utbildningen. Sen har man ett självständigt arbete här. Det betyder att om man vill som student, om man känner efter 2 år att nej, nu vill jag ut och jobba, jag orkar inte läsa ett tredje år. Då har man möjlighet att läsa ett självständigt arbete sista läsperioden i årskurs 2. Och sen då ta ut en högskoleexamen efter det. Alternativet är att om man vill läsa vidare till årskurs 3 så kommer man att behöva klämma in en kurs i ett annat ämne där, alltså inte en datavetenskaplig kurs. För vi har ett krav på ett biämne att man måste ha 30 poäng i övriga ämnen förutom datavetenskap för att kunna ta ut en kandidatexamen, och då behöver man den här kursen här så att man har 15 poäng i årskurs 1 och 2 för den här webbteknik 1 som låg i årskurs 1 är också ett övrigt ämne. Och sen så har man 2 kurser i årskurs 3 sen som är övriga ämnen också. Ska du gå vidare till årskurs 3, Jakob? Jag har en fråga. Kommer kursen att ligga så att man kan söka enbart en utav dem? Jag vet inte om ni, om alla såg på distans i sig. Jo, kommer kursen att ligga så att man kan söka bara en av dem? Jag tror inte att så många kurser kommer att ligga som fristående kurser. Alltså att vi kommer att annonsera ut de här som fristående kurser. Och det har ju att göra med att vi får en tilldelning på institutionen. Alltså ett så kallat... alltså hur många studenter får vi utbilda per år? Så vi har ett belopp och vi brukar kalla det där takbeloppet. Om vi lägger ut en massa kurser som fristående, tar in en massa ytterligare studenter, alla som så att säga kommer över det här taket, det får vi utbilda gratis då, så att vi har bara ett visst utbildningsutrymme. Och det täcker vi ganska så väl med programkurserna som vi har, så därför har vi alltid fokuserat på programkurserna. Sen har vi väl haft en ganska generös, alltså eftersom inte de här kurserna ges som fristående, så har man alltid haft möjlighet här i Kalmar att när man är en student på en av våra utbildningar så kan man alltid prata med programansvarig och kursansvarig på någon kurs, och så kan man komma överens om att ja, jag byter ut den här kursen och så läser vi den istället trots att den inte är fristående. Så att det är oftast inget större problem. Det är ett värre problem om det är som så att kurserna ges fristående, för då måste man söka dem här, och är det många som söker dem så är det inte säkert man blir antagen. Men i och med att vi inte ger ut några kurser fristående så har man alltid möjlighet att välja till dem, för att man tar så att säga inte platsen från någon annan i det fallet. Så att är ni överens med programansvarig och kursansvarig så brukar inte det där vara något större problem. Den här är nästan bättre att prata om, tror jag. Ja, på tredje året då, det är då man verkligen kommer in på det som DevOps handlar om. Och man behöver rätt mycket kött på benen innan man kan komma till det här. Och
Server Configuration Management är den första kursen jag läser där, och det handlar ju mycket om att automatisera drift av sina server och så vidare. Att det, man ska inte in och pilla, utan man ska ha en process som automatiskt trycker ut en ny konfiguration när den behövs till en ny server. Eller även se till att man har samma utvecklingsmiljö på alla arbetsstationer när man sitter och utvecklar, och den är väldigt lik även driftsmiljön. Så lik som möjligt, så att inte det ska, så man minskar de potentiella felen som kan uppstå när man börjar driftsätta sin produkt. Sen lärde de internetsäkerhet, och det är en kurs som är ny nu för NS-programmet i Växjö. Så den kommer de läsa tillsammans där. Och det handlar ju om internetsäkerhet och hur man ska skydda sig mot detta. Sedan så har vi ju, när man läser treårigt eller ett kandidatutbildning, så måste man ju ha 30 HP i annat ämne, som man inte får vara datavetenskap då. Så vi har ju haft en del kurser sedan innan då. Dels den första kursen de läste i Webbteknik 1. Den läses ju från informatik. Och sedan så har man, om man inte läser det självständiga arbetet, alltså vill gå vidare i utbildningen som vi hade i slutet på andra året, då får man välja en kurs i ett annat ämne. Och lika så här då måste man ha ytterligare ett i annat ämne. Min tanke är att jag som programansvarig såklart ska hitta ett gäng kurser som jag tycker passar bra ihop med utbildningen. Men det är inte så att vi kanske kan garantera plats där. I alla fall inte till att börja med. Sedan läser man en kurs som heter Continuous Delivery. Och det handlar ju om att man... En produkt är egentligen aldrig färdig. Den utvecklas ju hela tiden. Att man på ett mycket snabbt och enkelt sätt kan integrera nya features och ha bugfix och annat i koden utan att den påverkas. Som de stora, alltså Facebook och Twitter, de rullar ut ny kod flera gånger om dagen utan att du som användare märker det egentligen. Och med ett gammalt traditionellt sätt att utveckla skulle det vara helt omöjligt. Så den här kursen går igenom de bitarna, hur man utvecklar för detta. Sedan så läser man på våren då ett examensarbete på 15 HP på halvfart. Sen har vi en programvaruarkitektur kurs. Den finns redan nu, va? För PT-programmet tror jag. Jag är inte riktigt hundra på vad den... Men det handlar väl om programvaruarkitektur. Det är en fortsättning egentligen på de andra programvaruteknikkurserna som de har läst och går in på djupet. Och sen har vi en kurs som vi verkligen rekommenderar då att de läser, som är ett annat ämne, entreprenörskap. Som jag tror att alla har nytta av innan man kommer ut och arbetar. Har du något att tillägga? Nej, det kan man säga. Jag ska bara rätta det. Webbteknik 1 är medieteknik, så att vi säger rätt. Entreprenörskap är ju en ekonomikurs som vi faktiskt har kört som obligatorisk ett par år nu. Som handlar ganska mycket om det här med, alltså allt ifrån att skapa affärsplaner till att liksom, vad är entreprenörskap? Hur kan ni bli entreprenörer även när ni går ut och arbetar i företag till exempel? Om ni vet, som ni kanske vet, så Linnéuniversitetet har ju en filosofi då, där man kallar sig det entreprenöriella universitetet, och det här är ett led i den satsningen då, att man försöker få in entreprenörskap i samtliga utbildningar. Så den har legat där ett par år nu, och tanken är att den ska ligga kvar. Ni som läser VP, ni känner ju, när ni hör det här, så känner ni på fasen, lite sånt där är ganska intressant, och man kanske har börjat titta på det själv och så där lite. Så att då ser ni också synergin här, att vissa av de här bitarna kommer att bli intressanta även för webbprogrammerarna såklart, och det går ju i det här spåret att utveckling och drift inte ska vara separerade utan integrerade. Så att vi ska titta lite på hur det kommer att se ut på VP. Har man möjlighet att läsa kurser även när man är färdig? Det är ju svårt att definiera färdig. Eftersom färdig, om vi tar definitionen av att man har tagit ut sin examen, så är det kanske lite svårt. Då är man ju inte längre en del av programmet, så att säga. Sen finns det ju de som kanske inte tar ut sin examen och är lite tveksamma och kanske inser att jag skulle vilja ha en liten annan profil på min utbildning och hänger kvar ett år samtidigt som man jobbar och plockar några strökkurser. Då
då har man ju kanske inte läst färdigt ännu. Jag är jäkligt vag av en anledning, men det brukar finnas någon möjlighet. Men visst, officiellt sett så är man, har man läst klart sin utbildning, så är tanken att man söker fristående kurser. Då. Det finns en Java-kurs som är fristående på sommaren, men den är ju extremt välsökt. Jag ser, det kommer mycket frågor här. Jag ska försöka. Jag har några på luta som jag... Precis, jag kommer till den nu. Jag fick en fråga här av Hannes tidigare då. Vi ska kolla lite på webbprogrammerarprogrammet nu. Hur vi kommer att förändra det. Och en av frågorna där var ju, men nu när alla andra utbildningar är treåriga, varför gör man inte webbprogrammerare treårigt? Ja, det ligger i planen kan jag säga, att göra även webbprogrammerarprogrammet treårigt. Vi vill dock inte göra alla förändringar på en och samma gång med det programmet. Det är ett av de mest... Det är faktiskt det näst mest sökta IT-programmet i Sverige idag. Gör vi allt för mycket på en och samma gång och det visar sig att vi får väldigt lågt söktal, så vet vi inte vad det var som gjorde det, om det var förändring A eller B. Så man kan väl säga att vi lite försiktigt testar på det här med AB-tester och liksom första nu så testar vi och jämför vad händer om vi gör den här förändringen, hur kommer det att påverka. Det vi kommer att göra då med webbprogrammerarprogrammet i första skedet till hösten 15, det är att ett, förändra kursutbudet något, lite profilen något. Vi kommer att införa ett krav på matematik B enligt den gamla gymnasieskolan, och 2A, 2B, 2C heter det väl i den nya gymnasiereformen. Så vi ökar mattekravet lite, och det här handlar lite om att kyla av ansökningssiffrorna något. För tittar vi på distansversionen av utbildningen så är det ett väldigt, väldigt högt söktryck. Sen är det som så också, vi kommer att börja samläsa mer med kurserna i Växjö där man har ett matte C-krav på sina kurser. Vi ska börja närma oss det nu. Medieteknik har matte B. Och vi kommer att samläsa kurser med medieteknik, så att vi börjar nu med att höja till matte B, så får vi se hur utfallet blir av det. Ja. Frågan är alltså, varför är det viktigt att göra programmet treårigt när man ändå kan läsa två och läsa till ett ytterligare tredje år? Dels så är det administrativt smidigare, alltså det är lättare att ha det här paketet och administrera det här paketet som ett paket. Sen har vi märkt att från studenternas synvinkel så är det också DNs trygghet. För när vi har det 2+1 så söker man faktiskt bara in till två år. Man är bara garanterad två år. Så att det finns ingen garanti för att man får läsa det här tredje året, utan det kan vara ekonomiska förutsättningar som gör att nej, det blir ingenting i år, ni får ingenting. Så när man har ett treårigt program, då har man garantin att jag är antagen på det här, då kommer jag kunna läsa tre hela år. Sen i praktiken blir det samma sak då, för att om vi gör om VP så kommer vi göra på samma modell som UDM, att man har möjlighet att efter två år göra ett självständigt arbete och ta ut en högskoleexamen. Så att vill man läsa två år så kommer man att kunna göra det. Det blir lite skillnad också i reklamen utåt då, att istället för att vara en tvåårig utbildning med möjlighet att läsa till ett, så är man en treårig utbildning med möjlighet att hoppa av efter två. Så att, och det kan påverka. Vi tror ju att, i alla fall när vi började, vi var bland de första, eller om vi inte var den första nästan utbildningen i landet som startade tvååriga utbildningar. Och vi fick ett jättebra genomslag på det, och jag tror att mycket kan bero på att ja, men två år, det känns lagom att binda upp sig liksom. Men tre år, oh, det känns lite längre, och så hoppar man på tvåårigt. Så att det finns en risk där att man tappar i popularitet helt enkelt. Så lite ökat mattekrav kommer det att bli. För er som nu läser utbildningen, och det gäller ju oavsett om vilken utbildning ni läser här, så om man inte har matte 2A, 2B, 2C, så tror jag inte det kommer att innebära något problem om ni vill behöver resta kurser som går i ettan och sådär, utan det kommer att lösa sig. Det är dock en annan sak om ni hoppar av utbildningen och sen planerar söka om ytterligare något år, alltså söka på nytt. Då måste man ju tänka på att för att söka in på nytt så måste man uppfylla de här kraven. Vi kommer att öka fokus på klientsidan. Det är ju någonting som har skett de senaste åren egentligen, att klientsidan blev viktigare och viktigare och programmering för klientsidan blev viktigare och viktigare. Ni såg redan lite smak på det att vi inleder med JavaScript som traditionellt sett har varit dominerande på klientsidan, men nu också blev viktigare och viktigare om vi tittar på serversidan av det hela.
Så vi kommer att fokusera om lite där. Vi kommer att ha mer generella kurser. Ni som läser VPU:d idag vet att vi har en hel del kurser där det står ASP.NET MVC, ASP.NET Webforms, alltså där man i princip lär sig en teknik. Ni kan då jämföra med ITT som har haft Windows-administration 1, Windows-administration 2 och Linux-administration, alltså samma sak. Man har nästan alltså ganska produktifierade kurser. Vi kommer att backa lite från det, ha mer generella kurser, men vi kommer alltid att tillämpa i en specifik teknik, men vi kanske inte spesar det alla gånger att just den här kursen har ASP.NET MVC får man lära sig där. Utan vi försöker hålla det lite mer generellt. Och det är också att vi i kurserna så fokuserar vi lite bredare, lite som Jakob också pratade om systemadministrationen där. På samma sätt kommer vi på VP att liksom titta kanske på webbramverk ur ett bredare perspektiv istället för att snöa in på bara ett. Dock så vet vi också att man kan inte direkt i årskurs 1 börja liksom titta på allt samtidigt, för det fixar man inte, utan i årskurs 1 kommer vi ha det ganska, alltså ändå ett ganska tydligt spår, men sen i årskurs 2 så blir det lite generellare. Vi kommer att ha ett ökat fokus på OER, Open Education Resources. Det är ju någonting som vi har drivit på VP ganska länge. Jag tror UDM kommer att börja haka på det här också. Alltså att se till att erbjuda allt vårt utbildningsmaterial helt öppet. Vi kommer att förorda öppna tekniker. Jag personligen kommer att försöka i de fall det går att hitta litteratur etc. som är släppt som öppna resurser så att alla kan ta del av det här. Också återigen ser ni att vi går ifrån tekniker. Vi vill inte låsa in oss i en specifik teknik, utan vi vill se till att så gå långt det går nyttja öppna tekniker. Så det blir ett litet fokus på OER, ett större fokus på OER. Om vi tittar på webbprogrammerarprogrammet då, årskurs 1 och 2, så känner ni igen det här. Som jag sa så har vi grunden i årskurs 1 i JavaScript, och eftersom det var ju Anton som skrev om full stack development, alltså vad vi kommer göra här är att köra full stack JavaScript årskurs 1. Alltså vi kommer att ha JavaScript som det grundläggande programmeringsspråket, sen kommer vi att titta på JavaScript i klienten, vi kommer att titta på JavaScript på serversidan, och vi kommer också att börja med datalagring i någon form av dokumentdatabaser där också JavaScript, eller i alla fall JSON, blir ganska dominerande. Så att det blir i princip då under årskurs 1 som så att vi jobbar med JavaScript rakt igenom. Tittar vi på det högra spåret, vänstra spåret här, så ser vi grundläggande programmering i JavaScript, går över klientbaserad webbprogrammering i JavaScript, serverbaserad webbprogrammering. Vi har inte spesat i namnet att det är JavaScript, men där kommer vi att köra Node och titta på webbservrar, HTTP och de här bitarna lite mer, titta på protokoll. Det blir en viss del nätteknik i den, även om det inte blir jättemycket. Och sen går man över till det individuella mjukvaruprojektet där man kan egentligen bygga en ganska stor applikation med det man har lärt sig i det spåret. Parallellt har vi HTML, CSS. Vi har grafiska verktyg som motsvarar det som de flesta webbar har läst. Alltså, Photoshop, Illustrator, bitmap, grafik, vektorgrafik. Också en kurs i ett annat ämne, alltså medieteknik. Så vi får in det där andra ämnet. Sen har vi programvarutekniken som vi pratade om tidigare. Och här är förändringen då att i sista perioden så läser man objektorienterad programmering i C#. Och det här är alltså klassisk objektorienterad programmering. När vi kör med JavaScript så är det snarare objektbaserad programmering. Vissa kan hävda att den är objektorienterad. Det tvistar väldigt, väldigt många gånger. Jag ska inte ta den debatten här. Men det här blir ju inte som så att man börjar om med samma C#-kurs som tidigare varit första kursen. Utan här förutsätter man ju att man har hyfsat bra koll på den här strukturella eller strukturerade programmeringen. Så man kommer komma ganska mycket längre där. Kommer också få in en del av de här datastrukturerna som finns i motsvarande kurser på UDM där man läser det i Java istället. Årskurs 2 ser hyfsat likt ut UDM, men det skiljer lite. Vi har en kurs i mjukvarukvalitet där. Där POP-kursen, Daniels POP-kurs tidigare har legat. Daniel kommer att köra den här mjukvarukvaliteten, men den kommer att vara lite mer riktad mot Daniels forskningsområde, och troligtvis kommer den fortfarande att vara tillämpad i POP. Så att det är fortfarande POP-kursen, men vi kallar den inte webbutveckling med POP längre. Mjukvarutestning, databasteknik pratade vi om tidigare. Här har vi en kurs webbramverk. VP kommer att läsa den nu också i läsprov 3. Om jag får som jag vill, vi får se om Mats lyssnar, men om jag får som jag vill, så skulle jag vilja att Mats Lock kör den där kursen och tittar på tillsammans med John, tittar på
massvis med olika, alltså, vad har vi för gemensamma nämnare när vi pratar webbramverk? Inte ett specifikt, utan om vi, vilka komponenter bygger upp ett bra webbramverk? Hur kan man tänka när man ska välja ramverk och, eller skriva ett eget? Och webben som applikationsplattform pratade jag om tidigare. Vi har vårt webbutvecklingsprojekt som även nu finns i utbildningen som ett skarpt kundprojekt som man läser parallellt med det självständiga arbetet. Det här är ju 2-årig utbildning som det är nu och då ser det ut så här. Här kommer vi givetvis att skruva om lite på samma sätt som UDM då, att väljer man sen att läsa vidare till årskurs 3, då kanske det här snarare inte blir ett självständigt arbete utan snarare en uppsatskurs lite, alltså att få att lära sig den vetenskapliga skrivprocessen och träna på det inför årskurs 3. Så jag har inget årskurs 3 med här. Jag ska säga det också, för jag vet att vissa av er är ju intresserade. Vad händer nu? Hur ska vi gå vidare? Vi som ska läsa 3an, vad kommer vi erbjuda för kurser och sådär? Så då vill jag redan nu bara säga att det kommer att komma ett informationspass. Februari skulle jag tippa på ungefär. Där vi kommer att kalla in alla igen då, som ska läsa eller är intresserade av tredje året. Där vi presenterar kursupplägget för er. Och hur ni går vidare eller ja, går tillväga för att bli antagna och sådär på det tredje året. Och hur ni gör rent praktiskt. Så det tar jag inte upp här idag, men det kommer att komma. Ni kommer inte att missa någonting, ni kan vara lugna. Yes, jag kan svara på den. Varför C-Sharp för VP och Java för UDM och kommer C-Sharp att få mindre fokus? Om vi börjar bakifrån. Ja, C-Sharp kommer att få lite mindre fokus i webbprogrammerare. Utbildningen. Av den enkla anledningen att ASP.NET webformskursen försvinner. Dock så tror ju jag att Mats, om han kör webbramverk, det blir väl lite upp till honom, men om han kör webbramverk, man läser sig Sharpen här i årskurs 1, så är det väl ganska troligt att det blir ASP.NET MVC eller vad det då kommer att heta. Det kanske bara heter ASP.NET då igen, som kommer att vara den liksom plattform som man förordar i den kursen. Om man sen väljer något annat, det är upp till var och en. Anledningen till att jag vill ha kvar C-Sharp, det är att jag ser att det är, för webbutvecklare så är C-Sharp mycket viktigare än Java, helt enkelt. Det är bara att gå ut och titta på de erbjudanden som våra studenter får, så är det en väldigt stor andel C-Sharp, ASP.NET fortfarande. Och vi har många stora företag i regionen som anställer C-Sharp.NET-utvecklare, så att vi vill inte liksom kapa den tråden helt genom att ta in Java istället. Det är väl det jag kan svara på för webb, varför vi kör C-Sharp. Vill Jakob svara på varför ni kör Java? Alltså egentligen, om man tittar på vad DevOps och det kom ifrån, så kom det mycket ifrån de Apache-projekten som finns. Apache är en foundation, de har massa olika projekt ute, ni som håller på med utveckling känner säkert till det. Och det finns mycket bra verktyg för att arbeta med DevOps inom Java. Det är mer utbrett där idag, det kan ju förändra sig såklart. Och sen har vi faktiskt kurser i det redan, 2 stycken som passade väldigt bra in i programmet. Så det var en anledning till att jag valde Java före C-Sharp egentligen. Ingenting är helt skrivet i sten. Saker och ting kan ändra sig efterhand också. Jag får frågan här också om vi har funderat på något på iOS-utveckling, Objective-C, Swift. Vi har haft kurser i iOS-utveckling, väldigt populära sommarkurser en gång i tiden. Vi har helt enkelt, jag ska inte säga vi. Jag tycker att för vår del så vill vi egentligen överge allt vad det heter, den typen av teknik. Jag tror inte på det på sikt, och av den anledningen så kan inte jag försvara att vi har kurser inom det heller. Jag tror att webben är det som kommer att ta över även på mobilmarknaden. Det kommer inte att hända imorgon, men det kommer att hända om några år, tror jag. Och så länge jag har den övertygelsen så vill inte jag ha kurser, helt enkelt. I alla fall inte i min, om jag ska kalla det, men den här utbildningen, utan där fokuserar vi på webben och liksom ser till att göra den drömmen verklighet, att det är webben som kommer att styra allt. Ja, jag vet inte riktigt om jag är helt på Jonas linje, men jag tror ändå på att det är bättre att lära sig att programmera med ett språk väldigt väl än att baka in för många språk för tidigt. Och kan du ett språk väldigt väl, så har du inga större problem att lära det andra. Det är mest att lära sig vilka API:er, vilka ramverk som finns till det språket och så vidare. Och det är ju ingenting som
jag tror jag kommer vara ett större problem för er när ni kommer ut och arbetar att sätta sig in i Objective-C eller Swift eller något annat på gemenspråk om man har en bra grund. Nej, instämmer 100%, och det märker säkert ni som går i tvåan att det skulle inte vara något större problem om ni skulle sätta er ner och titta på något annat programmeringsspråk, så lär ni det rätt så kvickt. Det vi har sett, som du är inne på, det är att vi har haft lite problem i ettan. Har man programmerat en del innan har man haft ganska lätt att liksom köra C-sharp, sen gå över till JavaScript, sen hoppa tillbaks till C-sharp och sen hoppa tillbaks till ett tredje språk och sådär. Det har funkat ganska bra, men för de som kommer nya så har det varit en ganska... Alltså, dels att bara det att ha en C-sharp-kurs i början ställer till väldigt mycket bekymmer, speciellt om man kommer på Mac. Alltså, dels är man helt ny på ett nytt ställe med liksom, man ska fixa bostad och allting första veckan. Samtidigt så inser man att shit, den här kursen kräver Windows. Okej, jag måste skaffa Windows till min Mac. Jag måste lära, liksom klara av att installera det, få in det på Macen. Sen så måste jag ladda ner Visual Studio, för det är liksom ett krav för att kunna läsa C-sharpen överhuvudtaget. Och när jag väl har gjort det så kan jag komma igång och programmera. Sen visar det sig att vi också lägger på lite andra liksom verktyg i form av Git och GitHub ovanpå det där. Och den där mixen gör att det blir väldigt, väldigt mycket för väldigt många. Sen när man precis har lärt sig den stacken efter 9 veckor, så ja, då byter vi och så går vi över till JavaScript och så får man liksom börja om och med nya verktyg och sådär. För jag tror att det blir viktigt för våra studenter här att ha en ganska fokuserad bild av att okej, det är JavaScript som gäller liksom sådär. Och att man tar in Java lite senare. Nu blir det väl i och för sig, nu säger jag emot, för nu får era studenter jobba lite mer på det sättet. Får vi väl se hur det går. Men det är en av anledningarna till att vi har gjort så här. Jag tror att när man kommer fram i läsperiod 4 i årskurs 1, då är man hyfsat, alltså då är man van, då har liksom det mesta satt sig. Då kan man tänka sig att byta utvecklingsmiljö utan att det ställer till för mycket problem. Alltså, frågan är, det känns lite som att UDM blir väldigt splittrat, man läser ingenting på djupet och så vidare. Och mitt svar på den frågan är egentligen, när det gäller utvecklingen så ser ni, där kommer vi läsa det på djupet. Det är inga konstigheter. Men när det gäller systemadministrationen så är det ju inte alls lika mycket. Och det handlar ju mest om att vi kommer skala bort rätt så mycket av det som ni har lärt er i dagens IT-teknikprogram. Vilket är ett krav för att få ihop det här programmet. Men det kommer ändå fokuset, alltså om vi har en skala, svårt att rita, ops, operations och dev. Så kan man ju säga att DevOps bör ju vara någonstans här precis i mitten då. Men vi kommer väl inte riktigt ligga precis i mitten med det här programmet. Det var inte heller vår tanke, utan vi kommer snarare ligga. Det är ju ändå en utvecklare som vill dra sig mot att kunna mer om operations. Det är tanken med programmet. Det är inte precis att man ska kunna precis det ni kan plus vad UD-programmet kan. Det går inte att få ihop på 3-årsprogram. Och vi tror inte, om man tittar på hur DevOps har börjat anammas i Sverige, så är det från det här sättet som man oftast vill att de gör. Att man har en utvecklingsavdelning och man vill att de ska kunna börja arbeta med automatiserade processer och även kunna sin driftsmiljö. Medan som man kanske tittar ifrån, ja i alla fall i USA, där är det väldigt vanligt att de har väldigt problem med operations, för de vill verkligen inte förändras. De vill att det ska vara precis som det alltid varit. Och därför vill de gärna se förändring komma därifrån istället. Och därför valde vi att, i och med att det är vad vi ser att svenska företag är ute efter, så valde vi att lägga oss mer på den sidan. Och det passar bättre in, som ni ser, vi renodlar vårt programutbud mycket mer. Vi går mer mot utveckling i det som, eller programvaruteknik som vi vill arbeta med på datavetenskap. Det blir lättare också för oss att anställa när vi har en tydlig profil vad vår institution håller på med. Var det svar? Och då om man tittar på er, nu får Jakob rätta mig om jag har helt fel, men jag skulle väl säga att IT-teknikutbildningen idag kanske ligger här, va? Kan det stämma ungefär, Jakob? Ja, något sånt. Ja. Och jag som utvecklare då, om jag kan ju tycka att det är lite smart för er, hade ju varit att fundera på den här och kanske
Är man intresserad av att läsa mer så kan man ju fundera på om man kan dra sig åt det hållet lite då. För att möta den här verkligheten. Om man tror på den här att det kommer att bli så här. Jag tror ju alltså, det kommer ju alltid att finnas ganska stort behov här borta också. Alltså renodlad som inte är utvecklare egentligen. Det kommer nog dröja. Eller det kommer ju alltid att behövas såklart. För någon måste drifta allting om man tittar. Ja, precis. VP kan man väl säga då idag har legat, VP och UD kan man väl säga har legat här, och vi hoppas väl att man tar något steg åt det hållet i och med samläsningsmöjligheten med den här utbildningen. Du ska faktiskt få micken när du ställer frågan. Ja, men ni har ju en bra bild där. Det känns lite som att med det här nya programmet UDM att ni tappar lite i bredd, alltså målgruppen som söker till era program, att alltså de skulle lika gärna kunna söka, som söker UDM kan ju lika gärna söka webbprogrammering. Det är samma målgrupp och likadant det här UD då, som har gått tidigare. Men IT har ju verkligen varit någon för dem som är intresserade av lite mera teknik och så. Mm. Så det känns som att ni tappar lite i bredd. Jag kan väl börja svara eftersom jag har micken. Ja, absolut. Det gör vi. Vi smalnar av, vi fokuserar institutionen kan man säga. Det blir ett mycket, mycket större fokus på program och teknik. Ja, vi kommer att missa sökande. Alltså vi kommer att tappa sökare. Vi kommer inte att konkurrera jättemycket med varandra, men vi kommer ju att konkurrera lite med varandra också såklart. Men jag tror det är nödvändigt. Det är ju inget att sticka under stolen, men vi har inte... alltså att behålla kompetens inom IT-teknikersektorn har visat sig vara väldigt, väldigt svårt. Om vi tittar de senaste 10 åren så när vi har nyanställt så har det inte dröjt många år förrän liksom den kompetensen har sugits härifrån. Då. Och det är för att... Den branschen som ni går ut i, den ser ut som du gör. Det är en ganska het arbetsmarknad. Det är stor brist på kompetens här just nu. Vi har ingen möjlighet att konkurrera med det. Så att det blir jättesvårt för oss att liksom upprätthålla utbildningar som inte är inom det här smalare fokusområdet. Där vi kan liksom hjälpa varandra över gränserna Kalmar-Växjö också. Ja, jag håller med Johan precis vad han säger. Det är klart vi smalnar av rätt så tydligt. Men samtidigt så gör vi kommer ju, det var också en fråga, kommer det bli ett program i slutändan, VP och UD? Och det tror jag inte, det är inte tanken. Alltså, VP har sitt fokus med webben och UDM har mer ett fokus, även om de kommer läsa en del webbkurser därför att ja, man måste kunna det är bara så. Så har ju de ett bredare arbetsfält egentligen, för de kan även jobba mer med alltså traditionell programvaruutveckling. Så jag tror inte att det kommer bli lika. Sen är det ju rätt så stor skillnad i dagsläget på vilka som är behöriga att söka. Det sa jag inte innan, men för att få söka till UDM så måste du ha det matte C-krav. Eller matte C eller matte 3C tror jag det heter. Ja, jag tror bara det är 3C faktiskt. Plus att det är 3-årigt program nu. Så att jag tror att studentgruppen som söker har lite olika fokus på vad de vill satsa på. Sen har vi kan ju bara gissa vad vi tror om söktrycket i det nya programmet. Det är ju väldigt svårt att säga. Men jag tror att det faktiskt är många som varit ute och arbetat ett tag och kan se, som kanske inte har en utbildning i grunden, som känner att det här är jättekul med programmering, hållit på ett tag, men känner att de behöver lära sig lite mer. Där tror jag att UDM kan vara ett intressant alternativ. Hur kommer, eller kommer detta påverka IT-teknikernas tredje år som kommer nu? Någonting, de här ändringarna? Det tredje året som är just nu kommer inte påverkas egentligen. Utan ni kommer kunna söka det. Sen exakt kursutbudet är väl inte spikat än, men... Och det är väl ungefär tror jag som det var tidigare år. Så det kommer inte påverkas för er som går andra året nu. Ni säger att det här marknaden för IT-tekniker så som det har varit en het marknad. Det finns mycket arbetstillfällen. Är det helt stängt för att IT-tekniker kommer eventuellt återuppstå i framtiden om ni hittar kompetens för att lära ut det som krävs? Jag är ju inte ansvarig för vilka utbildningar som vi på fakulteten väljer att ha. Så det kan jag inte svara på. Däremot så kan man ju tänka sig att
att UDM-programmet, för att även då skilja sig lite ytterligare från VP, kanske dra sig mer mot det, så hamnar i mitten förr eller senare om vi får in kompetensen. Och då kanske kurserna som handlar om den biten också ökar. Men i dagsläget ser jag inte att IT-tekniker skulle uppstå inom en snar framtid i alla fall, det tror jag inte. Vi har ju planer på rekrytering såklart, och det är en process som är igång nu. Och rekryteringen är ju viktig att få in någon som är inom detta området. Men när man på universitet, det är väldigt svårt att gå ut och säga att, i alla fall när man är Linnéuniversitetet, det kanske är en sak om man är MIT eller Stanford, då kan man gå ut och så kan man säga att vi vill ha den kompetensen, och sen så får man 300 sökande på den kompetensen och så tar man någon som passar perfekt. Det är lite värre för oss att verkligen kunna säga att det är den här kompetensen vi behöver. I en anställningsannons så tror jag att det här konceptet DevOps kommer att vara liksom förklarat, och att man söker någon med kompetensen här. Sen om den personen eller de personerna hamnar här borta eller här, lite beroende på vilken kompetens man får in, vilken forskningskompetens man får in, så kommer utbildningsutbudet att svänga lite utifrån de forskningsgrupper som byggs upp. För det är ändå målet att vi ska börja bygga upp forskningsgrupper i Kalmar. Då får vi se lite var de grupperna hamnar. Men visst, alltså hamnar det på mer driftsidan, då är det mycket, mycket möjligt att liksom den här utbildningen drar sig ditåt och blir mer lik IT-tekniker som den är idag. Ja. Så ja, det styr, men det är jättesvårt också innan sakkunnigutlåtanden och allt vad det där innebär. Liksom, det är mycket som vi inte kan rå över på samma sätt som man gör i en privat sektor. Utan, det är ganska knepigt att få till, men vi hoppas om några år att det är färdigt. 2 minuter så har Jakob föreläsning. Sen finns det andra planer, men det kommer vi återkomma till och presentera så småningom då. Det händer mycket grejer som ni vet med omlokalisering, att vi kommer flytta ner till hamnen, till nya lokaler. Vad kommer det innebära? Helt plötsligt kommer vi att vara tillsammans med andra ämnen som kanske ger andra synergieffekter, som ger andra möjligheter att skapa program. Men det är sånt som vi får återkomma till. Vi måste nog avrunda, även om ni har kanske några frågor, men i så fall får ni, jag menar, Jakob, det har vi inte sagt, men det är ju Jakob som kommer att vara, ja, kanske vi har sagt, men Jakob kommer ju vara programansvarig för UDM, jag kommer att vara programansvarig för webbprogrammerare då. Så har ni specifika frågor kan ni komma till oss och ställa dem. Som sagt, det tredje året kommer vi att ha ett specifikt informationspass om i början på nästa år som ni alla kommer att kallas till. Så där får ni reda på vad som gäller för det. Och med det så tror jag, Jakob, att vi tackar för oss idag, va? Det blev lite längre än vad jag hade tänkt, men du får springa på föreläsning och jag är kvar lite en stund om ni har några frågor också, så att ni vet. Tack för idag. Då ska vi bara se, jag ska svara dig, David.